Jag sa Katarina, varsågod. Den här jämförelsen mellan djur och människor finner jag på det hela taget något absurd i hela sammanhanget. Djur och människor är ju två helt vildskilda väsen. Och du kan inte jämföra med hunden heller. Är det så du ser på din dotter, som att, eller son om du har några barn, att det är som ett djur som beter sig? Det kan ja, jag inte säga. Sen vill jag säga så här, att kyrkan... Att skaffa barn utan ja, men skaffa barn, men människorna har levt i grottor, människorna har ätit med händerna och slagit med påkar. Är det så vi vill ha det nu också? Det är inte frågan om nej, det är seriöst och objektivt. Man kan inte dra det på den nivån. Den hela som, diskussionen faller ju vi kan inte dra det på en den som söker han inte finner. Och så är det också. Ja. Har man jo, i förhållande så vänta, söker man ingen för det bästa. Ingen predikan, det orkar jag inte. Får jag fråga, är det Norrköpings tidningar? Har ni någon sexspalt där? Nej, det har vi inte. Varför inte det? Den tror jag inte skulle platsa i en seriös tidning. För att uttrycka det mycket enkelt. Mm. Vadå menar att seriösa människor inte har något sex? Förlåt? Har inte seriösa människor sex? Om inte... Jag ska upprepa frågan. Det är enkelt. Har inte seriösa människor sex? Naturligtvis har de det. Men vad jag saknar hos Malena Ivarsson och hennes... ska vi säga kollegor som sexrådgivare, det är den moraliska och den etiska dimensionen. Var finns den, Malena? Mm. Är det inte så att det är viktigare med den riktiga kärleken istället för byxkärleken? Ja, men hallå, det finns riktig kärlek, det finns sex. Varför ska hela tiden vara kärlek någonting himla fint som inte har med sex att göra? Alla är väl kåta och vill knulla, men man kärlek ska vara ja, kärlek ska vara något fint. Det är precis som har kommit bort. Detta som har gått förlorat är nämligen det vackra i kärleken. Det är allt för mycket sexbetonat och känslorna har kommit med alldeles bort. Låt hjärtat vara med. Och när två ungdomar älskar varandra på riktigt, när känslor är med, då behövs ingen sexrådgivning. Och när man vill ha sex, när man vill ha sexrådgivning, då ska man låta bli att älska, för då är man absolut inte i den situationen som man kan. Sitt ner. Madeleine, mera känd som Eva. Varsågod. Det är ju nämligen så här, va, att hade inte sexrådgivning behövts så hade inte jag fått ett par hundra brev i månaden. Utan folk, de behöver ingen löning heller. De vänder sig inte. Nej, jag menar det kan ju diskutera. De vänder sig inte till dig i slipsen och frågar, det kliar på musen, vad är det för fel? Men där. Vänta, ja. Vänta. Ta det kort. Säg att någon har det problemet. Nej, jag ska ta ett annat problem. Nej, men jag ska säga ja, att någon har det problemet. Det förekommer dagligen, tro mig. Ja, det är möjligt. Men det är inte och jag talar inte om att någon kliar dem, utan att det kliar. Ja. Det... Vad är det för etisk och moralisk dimension du kan... Liksom, hur hjälper du en sån människa? Då måste vi få fråga. Ja, naturligtvis får du fråga. Och vem ska svara? Men det intressanta är att det är detta problemet som de här sexrådgivarna tar upp och så att säga tar och då har en övertro på sin egen roll. Det är intressant att ni pratar om etik. Alltså, jag har fått flera brev från män som tillhör religiösa samfund och som utövar övergrepp mot minderåriga barn. Och flickor till exempel som helt har missuppfattat saker och ting. Det förekommer mycket sånt inom kyrkan, så ni borde först ägna er energi åt att rensa upp där innan ni angriper oss. Och påven är mot att man ska använda kondom. Det finns aborter inom alla kategorier, men för dig behöver man inte negligera en sak, en ta 071 nummer och så vidare, för att människor som tror på er ska ringa och kanske bli ruinerade medan ni blir rika. Ni pratar om sex, men sex är ju livets krydda. Vi har fått det när vi har skapat. Men jag tycker det blir snuskigt när ni håller på med allt det här. Du måste säga att det fina som ska fram. Det är ju livets krydda vi talar om. Men du, måste vänta, jag måste bara klargöra en sak för. Du, det är skönt. Det är skönt, ja. Vad säger ni? Är det skönt? Alla gör det. Nej, är det skönt? Är det skönt? Vi måste bara veta om man tycker det är det. Men hur kommer du själv till? Men hör det beror på vilket sätt man säger det. Ja. Om man ser det utifrån ett kristet perspektiv eller man ser det utifrån ett världsligt. Okej, vi får se från vilket perspektiv du vill. Är det skönt? Jag ser det utifrån ett kristet och då är det underbart för då gör okej, det är underbart. Nu, mina damer och herrar, så ska vi ha lite gammaldags, hederlig reklam så ni får jämföra med den direktsända. Efter den här pausen så ska vi fråga sierskan Saida vad hon tycker om framtidens sex och sexrådgivning. Vi är strax tillbaka och det är ni med.
välkomna tillbaka ska ni vara till ert favoritprogram. Alla engagerade medborgares favoritprogram Diskutabelt som handlar om sexrådgivning ikväll, för eller emot. Och vi ska gå till sierskan Saida Andersson. Det är du det. Du, hur fick du reda på hur du skulle fortplanta dig? Jag kunde ju. Utan någon lärdom alls. Och sex barn har jag fått. Och jag behövde ingen sexrådgivning. Ja, men sex är ju mycket mer än fortplanta sig. Annars skulle vi föda barn hela tiden. Jo, men att man fortplantar sig är normalt beviset för att man har haft sex. Jo, det är det läget. Därför gör alla det, eller hur? Men, varför måste jag fråga om det, hur det är? Hur måste jag, varför måste jag säga? Det är upp till var och en att fråga. Men varför ska du vika ut så här allihopa? Men om du vet allting så är det jättebra. Då är du lyckligt låta. Det finns en hel grupp människor. Det är så oerhört smutsigt det ni håller på med. Vad är för smutsigt? Alltihopa. De vet inte hur de är skarpt ens en gång. Nej, men det är väl inte våra fel? Ja, men då ska du gå till en läkare. Då ska du inte gå och vika ut sig i en tidning. Men de vill inte gå till en läkare. Alla som skriver in åt er vikar ut sig. Nej. Jo, det gör de. Nej, det är så smutsigt och oredigt. Och det blir så ont. Det är så skämt. Men vänta. Nej, vänta, vänta. Det är vackraste som Gud. Vänta, vänta. Du har sett det. Alla vet det där redan. Ja. Vi måste... Någonstans kommer det. Vi måste bena upp vad det är som är smutsigt. Allt kan inte vara smutsigt. Vi hade inte behövt funnits till. Nej, det är inte utbildat. Hur många av er är utbildade? Nej, men du har inte utbildning att göra. Nej, utan ni känner på hur ni ska lägga er. Jag har killat förtroende för mina läsare. Vänta, vänta. Paus, nu får någon svara här. Och det är inte vi som skapar problemen, utan vi svarar ju för att folk är i en sexuell nöd och de skriver för att de kan vara anonyma. Och till dig som pratar om att varenda tidning med självaktning har en spalt, så förvånar jag mig att du sitter på Pressens opinionsnämnd, för majoriteten av tidningar har inte en frågespalt. Och de få som har det, är ju inte så att tidningarna bara handlar om sex. Jo, det I den här tidningen så är det åtta sidor som handlar sport. De ska knyta pass, de ska träna hur som helst. En i taget! Skönt igenom det här olja och klassknytt och i badkar och allt möjligt. Vänta, vänta, vänta. Många av mina brev handlar om flickor som blir utsatta för sexuella övergrepp. Tack vare att karlarna tror att de får göra precis som de vill med kvinnorna. De ska ha gödlar och de ska ha svarta byxor och gödlar och allt möjligt. Och fiskar och sådant. Och då ska de plåga dem. Och det är tack vare det sexvalet. Men vänta, Saida, vänta, vänta. Man kan ha olika åsikter. Hallå! Man kan ha olika åsikter om de här råden och allt. Men vänta, vänta. Vad är det för skada? Vad skulle du göra för skada? Det var det en som nyss dog. Han hade lagt henne vid rev och gick och löste upp på soffan själv och somnade i godan ro sedan han hade fått sig. Och hon ströps. Jo, men vänta, det är ju knappast... De här tjejerna... Så. Ja, det är sexuell rådgivning. Hur de ska piska dem, hur de ska tjäna sig. Nej, men vänta. Vänta, du generaliserar en aning. Nej, jo, ganska mycket. Om det nu är så att ni hade varit seriösa och objektiva, varför hade ni Nu börjar jag tycka synd om de här sexuella. Låt dem snacka lite. Katarina... Jag tycker så här, det är faktiskt en generationsfråga i mångt och mycket. Det står ingen ungdom här någonstans och tycker någonting. Ni gubbar är så jävla trött på ert bullshit. Tack ska du ha. Jag måste säga en sak. Det är väldigt intressant att vara gubbe när man är 47 år. Så hjärtligt men nu är det så här, att det här med att det var känsligt man har... Kan ju skriva ett brev och fråga. Nej, men så här är det tycker jag. Hur länge kan man hålla på? Nej, men vänta här nu. Vi håller på med vad då? Göka. Göka kan du hålla på tills du kolar. Ja. Men... Du har inget på... Jag vill säga så här. Att de här kvinnorna och männen... Det är just detta vi har blivit ett allt... Nej, men du är en äldre kvinna. Du är aldrig någon kärlek. Nu skulle hon snacka. Hallå. Okej. Okay. Kärleksorienterad ska vi vara. Men jag sa ju till dig och vem
vänta lite. Ja. Katarina. Får jag prata till punkt, även om det här är diskutabelt. Ja. Då vill jag i alla fall säga så här, att vi skriver ju då, jag skriver i Veckorevyn och jag skriver för många yngre tjejer och yngre killar. Och de är väldigt nyfikna, de har ingen att vända sig till, de känner ingen förtroende för er då äldre. Varför vet jag inte, de vill inte prata med sin jag mamma. Jag börjar fatta det i och för sig. De... ja, men nej, jag vill prata till punkt, nu lyssnar du på mig. Ja, du kan nämligen skriva till dem nu. Och du behöver inte bry dig i tidningar. Nej då. Det är detta som vi är emot. Ja. Vet du vad? Nej, men om... en gång till så får du gå och sätta dig. Ja, nu vill jag bara sätta. Ja. Och de här yngre som har föreslått att det är en 30-minuter. Varsågod. De här unga människorna i alla fall, de vill inte bli med barn mot sin vilja. De vill inte bli smittade av könssjukdomar. De vill ha det skönt i sängen och de är intresserade och nyfikna. Det har ingenting med något konstigt snusk och binda badkaret och sånt där att göra. Sen är det så här att deras mammor och pappor, då är i er ålder någonstans, kanske lite yngre. De hittar tidningarna och så tittar de och så läser de orgasmspecial. Och sen så känner de, vad är detta orgasmspecial? Och så kanske man inser att de missar 30 år av skönt sex. Då blir de jättebittra, känner sig otroligt hotade, tycker det här är jättefarligt. Men jag säger att sex är faktiskt det billigaste, bästa ungdomsnöjet om man skyddar sig. Men jämför med knark och anabola steroider och gå och träna på gym och vad du vill. Och er kyrka, vad är det för någonting? Kvinnoförtryck, helt sjukt. Men det är inte ändå så att det är bara knarkade och sådana som är mängdsbrukade. Men vänta, Saida, vad sa du? Är det bara knarkare och missbrukare som skriver? Nej. Det är nog många här, tror jag, som skriver till mig. Du säger fel, Saida. Nej, för det där är någonting som är endast frisk människa och klok. Men det har ingenting med friskhet att göra, Saida. Nej, men det måste ha någonting på hjärnan också. Det har med nyfikenhet på livet att göra. Det handlar inte bara om sex, det handlar om ensamhet. De får lära sig att ha sex i skolan och det räcker i det. Fysiskt och psykiskt handikappade, ensamma. Men de har inget att prata med. De kan inte gå till sin mamma och pappa eller sina vänner och så vidare. Saida, vänta, du väntar. Saida, hur blir det med sex i framtiden? Ja, här kommer jag rusa ut av såna här. Men jag hoppas att de försvinner. Och ju egentligen bara de gör det bara för att få betalt. Men jag har de också då? Du kollar efter ringar för att få betalt. Saida, då har vi tjänat en annan krona på att hitta nycklar bakom buskar, vid åar och vad fan det är. Det hade jag fått kika åt. Och att få leda människor i galenskap. Ja. För människan är sundare och klokare. Vi gör vad vi kan i det här programmet. Vänta nu, vi ska gå vidare. Vi ska gå vidare. Vi ska nämligen gå till bögarnas konung. Det är psykiatern och sexrådgivaren för homosexuella, Lars Boman. Ja. Ja, hur skiljer sig det att vara sexrådgivare för homosexuella från att vara för heterosexuella? Helt seriös fråga. Ja, tyvärr har det blivit mycket HIV-frågor för homosexuella killar i alla fall som jag träffar mest. Då. Det är en viktig skillnad. Det är väl inte riktigt lika aktuellt för heterosexuella, men även om det finns med perspektiv där också. Och så har vi inte lika mycket reproduktionssexologi som det heter, alltså skaffa barn eller inte skaffa barn. Det blir inte aktuellt. Och sen har vi större problem med kyrkan än vad de har. Ja, och inga frågor som är relaterade till penisavund heller. Jo, därför att det är mera direkta jämförelser är möjliga. Ja, då är vi inne på det här med storleken. Jag tänkte vi skulle slippa storleksdebatten i det här programmet. Det kan man göra, man kan rivalisera om storlekar och sådana här saker. Sexologerna säger att den inte spelar någon roll. Det där med homosexualitet tycker jag är väldigt intressant. För att till mig vänder sig människor som inte vågar träda ut och säga att de är homosexuella. Och de kanske inte vänder sig till dig då och säger, frågar och pratar, utan de vet inte kanske. De söker sin sexualitet. Och det där är också en viktig funktion som frågespalten har att fylla. Människor som inte vet och de har ingen alls att prata med, kanske bor på en liten ort. Går de till barnmorskan eller till prästen, då vet ju hela byn det sen. Är det kul? Det gör det inte, för det är sekretess. Jo, men det är jag har träffat några hundra sådana killar också. Jag menar, vi har en gaymottagning så det är lite trögt om man är alldeles ny som homosexuell. Ja, Rike, kort. Nu ska programledaren vara tyst och jag får komma in och svara på vad Malena och Kristina sa. Så det säger man inte i det här programmet. Jag ska tala om följande.